som jag hade trott där innan lite puttinutt och puttinutt och det var som mamma lite grann. Så det var mysigt. Och hur är det med den puttinuttiga mamman i köket? Och har du synd att hon var tjusig? Det blir verkligen tjusigt. Tack så mycket. Ja, varsågod. Och då är det bara att fixa till förrätten, klicka på lite löjrom på avokadomossen och snilla till lite citron på det där skönkortet. En dillkvist skulle nog inte sitta fel. Nu kör vi med detta. Alltså, okej, då gör vi det. Himmelska avokadomoss med löjromstopping serveras med hembakade mammabullar i änglaform. Mm. Väldigt gott att röra. Det kan ju vara väldigt gott brödet och den här härliga mossen. Du har bra löjrommet tillsammans. Ja. Var det bara tyckte du egentligen om förrätt? Jag tyckte nog att det var ganska mycket. Så jag åt faktiskt inte upp allt i fall. Men det låter smakar väl gott? Lite för salt och smak. Men annars är